Nu jag kan inte göra. Åh! Kan du sjunga till honom i vino i Luba Vipas? I vino i bäst i Luba Lisve la busti o se visbo debe in la nosi ses i sazio su se mi da la dasimo. Bravo. Vet du vem slår det här då? Han Zoran som går ut i matchen. Ja, jag brukar lyssna på den ibland. De har läst den där, de har kollat den där gala flera gånger, vet. Och de har läst sig helt och hållet. Men de kan inte ändå ord på serbiska eller något, de kan bara sjunga. Mamma, vill du se? Kolla. När jag var nästan. Jag började i mars 2021. Kolla, jag redan nu, jag kör min femte match i Oktagon. Efter ett och ett halvår. Det, alltså, folk kan säga vad de vill om mig, men vad heter... Den, vilken var, min tredje match var mot två gånger världsmästare också. Mm. Alltså, jag fick inte välja motståndare 0-1 eller som här alla andra har valt 1-0. Eller, jag fick min andra match mot Kive som har gått 11-12 matcher. Alltså, visst, hans skor var inte perfekt om man säger så, men ändå den där erfarenheten i buren, det, man kan inte... I alla fall, kolla nu femte match mot det här killen. Det här är mitt liv. Jobbar, vad heter, till fyra. Gå hem, duscha snabbt, spring snabbt. Utvika Eskilstuna trafiken, gå till Västerås. Träna där, kom tillbaka hem. Äta lite, sova, repeat. Varje dag. Varje dag. Det är inte världen roligast. Och sen på fredagar och lördagar, jag jobbar som vakt, du vet. Så jag får inte vila då heller. Och söndag det blir sparring. Då man skickar ut allt energi. Så man vill slå cheferna då man vad heter, slå sina sparringpartner istället. Så man är lugn hela veckan. Så jag tycker det är skitbra att man har sparringar om man jobbar på måndagar. Så... Vad heter... Folk förstår inte det här också. De ser bara den där som du gör i matchen, du vet. Men de ser inte hur mycket jag lägger tid. Varje, de ingen säger vad heter, att jag bär varje dag 5-6 ton vad heter, betong på min ryggen. Från femte våning, fjärde våning eller någonting. Och sen och säger att han har inte bra kondition, han har inte det här, han har inte... Han vill inte satsa 100% visst, men om du ska betala mat till mig och allt, då jag kan satsa 100%. Tills dess jag måste jobba att överleva. För jag, just nu jag kan inte leva på grund av MMA bara. Och tänkte så här, om det händer någon skada till mig, då jag kommer vara borta från jobbet också samtidigt. Så, alltså, förstår du vad jag menar? Det är atletklass i Sverige, vad heter, i vilken sport som helst, det är bara, man ska bara ta bort hatten av till vem som helst. Det här är rätt eller fel, vem som helst, i vilken sport som helst, att du lyckas. Kolla Tobias här illa, det här, det här. Alla storgruppen här. Här är Robin Kozak. Kolla min parkering. Det är bara jag som kan komma in med bil. Den är så liten. Så. Okej, MMA handskar. Ja, kör vi. Men det här fan.
åka då? Det var jättemycket stopp. Jag ser bättre att ni köpte flickvän till USA också. Ja, jag bara, hur är det? Fråga om. Ja. Ja, du kommer till USA. Ja, jag sa det. Jag är ju bara för att fatta också. Ja, bara för att du ska bli trött. Jag är redan på vikt, då behöver jag inte tänka på det. Och för snack, det är inga problem. Jag kan snacka om mycket då. Men jag vill vila mig också. Ja, ja. Absolut. Men de är riktigt fitta, eller hur? Du har inte hört det här förut, eller hur? Nej, jag förstår inte. Jag är chockad. Det är helt sjukt. Lindgren! Ser du? Han håller... Han håller där om boende. Vadå? Boende av det. Inga timmar. Ja, de blåser. Blåser.